Hej! Det vi ska göra här är att se på hur man kan räkna ut korrelationer i Excel. Vi ska se på Pearsons och Spearmans korrelationskoefficienter. Så här har vi nu ett litet datamaterial. Vi har data för två variabler, x och y, och vi vill räkna ut korrelationen mellan de här. Om du har jobbat med Excel förut, så då vet du kanske att man kan räkna ut en massa saker med hjälp av sådana här funktioner. Och funktionen för en korrelationskoefficient, eller för Pearsons korrelationskoefficient, den heter korrel. Så om jag vill räkna ut korrelationskoefficienten och få den i den här rutan, så ställer jag mig här och skriver in är lika med korrel. Sen en parentes. Och sen ställer jag mig inom den parentesen. Och här ska jag sen mata in data. Och för att se hur man ska mata in data så är det kanske lättast att sen klicka på den här funktionsknappen. Array 1, det är data för en variabel. Ta x här. Så jag bara markerar det område. Och sen tar jag data för den andra variabeln. Och markerar det område. Och här har vi nu fått Pearsons korrelationskoefficient som har värde 0,98. Ja, låt oss sen se på Spearmans rangkorrelation. Så kom ihåg här att Spearmans rangkorrelation, den beräknas på samma sätt som Pearsons, bara att vi använder rankingen av observationernas värden istället för rådata. Så vi ska börja med det. Vi ska skapa rankingen av observationernas värden. Och funktionen, den kallas för rank AVG. Så AVG, det är kort för average. Vi använder alltså medelrang-metoden. Parentes, ställer mig innanför parentesen och klickar på funktionsknappen. Okej, så jag ska börja med att ranka de här observationerna på X. Så jag tar den första här. Och den ska sedan rankas i förhållande till ett referensmaterial, ref. Och det är ju alla andra värden. Så jag markerar det dataområdet. Och lägger ett på order så går vi från minsta till största. Bra. Så nu ser vi att ett, det är det minsta värdet bland alla de här värdena. Ja, sen kan vi helt enkelt kopiera den här funktionen från den här raden till nästa rad. Så jag tar Ctrl-C och Ctrl-V. Och sen har vi fått rankingen för nästa observation. Bara att någonting har gått fel. För Excel visar att värde 2 är också minst. Men det är det ju inte. Det ska ju ha ranking nummer 2. Okej. Så problemet är att när vi kopierar den här funktionen från första raden till andra raden, då flyttades allting en rad neråt. Också referensdatamaterialet. Vilket betyder att vi nu jämför värde 2 här med det data som finns här. Okej, så låt oss fixa det här. Okej, så jag går tillbaka till den här funktionsknappen. Och sen så skriver jag in ett dollartecken här och ett annat dollartecken här. Och genom att göra det så kommer jag nu att låsa 4 och 9 här. Och vad det betyder är att när jag nu kopierar den här funktionen nästa gång, ja, då kommer referensgruppen fortfarande att befinna sig här mellan rad 4 och 9. Jag gör samma sak med y. Nu är det bara att kopiera och räkna ut korrelationen. Ctrl-C, Ctrl-V. Och här ser vi resultatet. Spearmans rangkorrelation har värde 0,93. Tack och hej!